Jag heter Linus Lundqvist, jag är 18 år gammal och kommer från Stockholm. Jag håller på med motorsport och kör Formel 4 och Formel 3. Så bilens betydelse för mig är ju enormt stor. Det betyder ju faktiskt allting. Ända sedan när jag var liten tills fram till idag så har det ju varit egentligen mitt liv. Och någon gång i framtiden så skulle jag ju faktiskt vilja kunna livnära mig på att just köra bil. Men sen märkte jag också en ganska stor skillnad när jag tog körkort nu i våras för personbil. Det var först och främst en sån enorm frihetskänsla att kunna åka egentligen vart du vill. Och speciellt så underlättar det ju för om man ska på sponsormöten eller andra aktiviteter som jag gör genom att slippa ta sig kommunalt eller behöva be föräldrarna om skjuts. Och det underlättar egentligen hela familjens vardag på så sätt. Så nu när bilens dag är då på lördag så tänker jag egentligen fira det genom att ge min bil lite extra kärlek och kanske ta en extra åktur eller lite.